Hej, jag heter Linus Hogland och är ifrån Salomon. Har åkt bil från Bohuslän, är inbiten trail-löpare, barfotalöpare men även inbiten jägare. Jag har idag hand om Salomons skor och kläder. Här på mässan idag så har vi ett sortiment som bygger på äventyr och löpning. Först har vi en sko som heter Crossmax där man har en kund som bor i ett villaområde eller en lägenhet och har en väg att komma till sitt rekreationsområde eller till sin löparbana. Man bygger alltså in 30% asfalt och 70% stig i den här. En så kallad hybridsko. Våra mest sålda sko. En multisportsko. Från början från Salomons sida en multisportsko där allting innefattar. Det vill säga walking, lätt hiking, cykla, paddla eller klättra. Kraftig sko, vridstyv. Kanske inte asfaltskon utan en mer sko till äventyret runt omkring. Vridstyv läst och så har den det här knytsystemet som alla våra skor har. Som givetvis går att byta ut och som sitter som en smäck. Det är det som gör att komforten blir så hög i många av våra Salomonskor. Till detta så vill man då givetvis ha en ryggsäck på sig. Det här är våra äventyrsryggsäckar. En 30 eller en 20 liters ryggsäck. Men några även metallram i sig. Metallramen gör att ryggsäcken blir extremt lätt. Det går att bära tungt. Och trots sitt 2 litertal så har den ficka runt omkring, även på avbärarbältet. Också en ficka för vätskesystem och en snabb access utifrån rakt in. Vare sig vill du komma till det stora facket eller lilla facket. 9 liter för år 13. Lite hemligt är det men ni får se den idag. En barfotasko, helt utan sömmar. Fjäderlätt, väger absolut ingenting. Har nu varit med på trailtouren North Face Ultra Trail och vunnit 2 år i rad, det vill säga den har världsmästerskap bakom sig. Kommer mer och mer barfotalöpning för man engagerar mer muskelgrupper än att bara springa på asfalt. Så barfotasko finns även i Salomons sortiment 2013.